Tack så mycket, det var skönt. Hur skulle du vilja sammanfatta matchen? Ta oss med från första perioden fram till slutsignalen. Ja, jag blev nästan lika tagen som lag. Vi startade enormt tempo. Hempa som drar stort lass i början och hänger puckar som efter flyt. Det bara rulla på. Så det var en skön start att få. Vi tyckte vi har jobbat oss fram till en bra första period som vi inte haft på länge. Vad pratade ni om då inför matchen eftersom ni kom ut i sånt raskt tempo? Det bara, ja, målen bara trillade in. Coacherna sa att de tyckte vi skulle försöka efter allt som står med och allting om dem, att man inte ska fokusera på det utan bara gå ut och göra vår bästa period och se om de kan följa med i tempo. Vi tyckte väl inte att de gjorde det, så vi följde där planen och bara körde. Fram till en 3-0-ledning gick ni, sen kom Timrå in i matchen lite, i alla fall målmässigt, gjorde reducering i spel 5-4 och hade vissa chanser efter det. Blev det lite nervöst eller? Ja, det straffas illa när vi tar onödiga utvisningar. Tycker vissa är väl lite kontroversiella, men det är ju på grund av att vi tar utvisningar och kommer in i matchen tycker jag, annars har vi spelet. Så det är alltid svårt när man tar i kommando och sen när det får de tillbaka det lite grann efter vi gör dåliga utvisningar, men det kändes ändå rätt stabilt tyckte jag. Sen kom 3-2, sen gjorde ni 4-2 direkt efter. Vad säger du om andra perioden? Jag var lite riktigt samma fart som i första, men tyckte ändå helheten var bättre. Vi har haft lite svajiga andra perioder här under en längre period i serien som tycker ändå vi kom upp i hyfsat standard. I tredje perioden såg det ganska lugnt ut. Ja, det är svårt för Timrå att liksom, ligga under med så många mål och sen ha sån press på sig säkert runt omkring och känna att komma ut mot ett lag som vi när vi spelar enkelt och spelar, kan vi inte säga på resultat, men vi spelar ändå stabilt. Vi har gjort ganska många tredje perioder nu i år tycker jag. Så det var skönt att kunna stänga matchen. Det här var femte segern också. Berätta om stämningen i laget just nu. Nej, det är skönt. Eller man ska inte försöka ta så mycket på stämningen, utan bara låta den vara. Det är bara att flyta med. Är det någon femma som har ett lika lätt så är det någon annan som kliver fram. Så det flyter på. Det är skönt att se. Och så nu såg jag nu att Rögle tappar poäng, så då klättrar vi en placering också. Det var skönt. Och just Rögle möten är på lördag. Vad händer fram tills dess? Vi ska träna två bra tränare och sen bussar vi ner dit och ska försöka ladda batterierna och känna att vi ska ge dem en rejäl match och starta som vi gjorde idag, så ska det nog bli spännande. Avslutningsvis, om vi plockar bort målen, vi plockar bort poängen, vad var bäst idag då? Jakobs spel. Han är, som du säger, att de får ändå några lägen som är farliga. Jag tycker han gör, varje gång han får poäng så gör han en otrolig match. Och jag tycker han står på huvudet vissa sekvenser idag som gör att vi är med och kan vinna matchen. Stort grattis. Tack så mycket.